Orton, eller uppgift 22 i matte 2a, bestäm den funktionen f av x är lika med kx plus m för vilken gäller att f av 4 minus f av 2 är lika med 10 och f av 0 är lika med 3. Ska vi titta? F av 0 först. F av 0 är lika med K multiplicerar med 0 plus m är lika med 3. Det vill säga m är lika med 3. Därför den här är 0. Här har vi hittat redan. Ska vi titta på f av 4. F av 4 först. Så har vi K multiplicerar med 4 plus 3. Då har vi f av 4 är lika med 4k plus 3. Så f av 2 har vi k multiplicerar med 2 plus 3. Så har vi f av 2 är lika med 2k plus 3. Då kan vi använda här nu för att leta efter k. F av 4 4k plus 3. F av 2 har vi 2k plus 3. Är lika med 10. Så har vi 4k plus 3 minus 2k minus 3 är lika med 10. Den här är 0. Så har vi 2k. Den kommer att försvinna. 2k är lika med 10. Det vill säga, dividerar med 2, k måste vara 5. Här har vi k nu. Så vi har f av x är lika med 5x plus 3. Det är vår funktion.